Hej och välkommen till Sundhult. Ska du hänga med in och se hur det går i träverkstaden? Fortsätt att röja här inne. Det tar sig, men det tar sin tid för det är väldigt mycket som är samlat och som ska ut härifrån. Vi har fortfarande isolering och grejer som ska till tippen här och så. Men det tar sig. Det blir bättre och bättre med utrymmet hela tiden här. Och porten har varit ett verkligt lyft för den här lokalen. Men vi har en del kvar att göra som sagt var. Bland annat så måste vi se över golvet eftersom det är så ojämnt. Framförallt då att det är ett fall. När det var ett grisstall så var det liksom fall bakåt här till själva gödselrännan här och ringrännan. Och det är två sådana steg. Den biten som är här i mitten, den är ju lika hög som ute i kanten där. Så att på något sätt ska det jämnas ut där. Men jag tänkte jag skulle ta hjälp av någon som kan det här bättre än jag med betong och cement och fråga hur man ska göra det på bästa sätt. Men jag tänkte du kan ju hjälpa mig lite och fundera på hur ska man göra här inne. Har du några bra tips? Har du en egen träverkstad som du kanske har byggt någon gång som du har fått erfarenhet och tänker det här skulle jag gjort annorlunda? Vet inte exakt vilka verktyg vi kommer ha. Vi har ju liksom bandsåg och en liten hyvel och lite sådana här saker som ska få plats. Jag tänker mig att här vid porten så ska det vara en ordentlig yta att kunna arbeta på. Ska man hålla på med någon plywoodskiva eller ett bygge så vill man ha yta, ordentlig yta också. Här på golvet så har en regel som är 45 lång. Och längst där bak vid den där pallen, så långt kommer det att bli. Det står en pall. Och det är 9 meter ifrån porten och dit bort då. Och från den väggen som är här och så fram till de hyllorna, till och med precis bakom. För hyllan är ju där vid fönstret, så jag tänkte att vi skulle gå sätta en mellanvägg precis en liten bit efter fönstret där. Åt det hållet så kommer det att bli ungefär 8 meter. Så 9 gånger 8 meter någonstans kommer ytan vara som vi har att arbeta med sedan. Planen är också att det ska vara en dörr ungefär där pallen är ut åt det hållet. Vi har en gång som går igenom för att på den sidan så har vi ladan med hö och på den sidan så har vi själva hästandet. Så det kommer vara en gång i mitten för att ta sig och köra hö och så till djuren där inne. Och sen på andra sidan så har ni ju sett att där har vi ju kylrum och tänker göra mer ordning för att kunna hantera grönsaker och annat där på den sidan. Och precis utanför det här stället här då i träförrådet så ska vi ha förråd med hyllor med lite förvaring. Och så kommer det att frigöra en massa yta där vi har trä eller har verkstad idag där det både är trä och metall och allt möjligt. Framförallt så kan vi frigöra yta där så vi kan använda det på ett bättre sätt. Så vi håller på att fundera lite på hur vi ska förvara virke. Vi har gott om gammalt virke, riktigt mycket gammalt rivningsvirke och sånt som ligger sparat. Vilket också blir ett hinder när man ska försöka göra i ordning för att ska man spara allt och det ligger i vägen och sen ska man göra i ordning golv och man ska försöka få upp hur man ska förvara det. Och sen gäller det ju att man använder det man tänker förvara också. Så att det inte bara blir liggande. Vi flyttade ju hit till gården för 20 år sedan i maj. Och vi hade plan redan då att just i den här ytan göra en träverkstad. Men det har inte blivit av än. Men nu är det dags. Nu får vi köra på lite. För jag vill gärna ha en träverkstad och kunna arbeta lite mer med trä. En sak jag tänkte försöka mig på när jag får den här träverkstaden, får ordning på den. Det är att göra lite stolpverkssaker. Mm.
Det här huset är en skiljer sig till, från andra hus på det viset att det är en bärande stolpverkstomme i massivt timmer. Vi har timrar med tusenåriga traditioner egentligen. Så när vi har sågat upp timret så kör vi det genom en hyvel. En timmerhyvel som riktar upp det lite grann och vi får 3 stycken räta sidor. Ja, så tillverkar vi alla delarna egentligen utan att testa dem. Men med millimeterprecision och då är det mycket handverktyg. Det är stämjärn och yxa och hyvel. Så jag har skaffat mig en arsenal med saker. Jag väntar på att det ska komma stämjärn, 2 olika stämjärn. Slut mest överallt. Det mest vanliga stämjärnet, så jag får använda klubban på de gamla stämjärnen man har. Jag har beställt som är lite bredare och skaffat en japansåg med 2 olika sidor. En guide för att slipa de här stämjärnen på rätt sätt. Och lite bryne och verkpenna och så blir det lite mer. Tanken är ju att man ska kunna ha lite yta för att göra någon stolpverksgrej också. Vad har du nu för tips att ge mig om jag ska bygga en verkstad här? Ungefär 9x8 meter. Vill kunna ha lite maskiner, verktyg, gott om yta här. Har du förslag på hur man ska ha redskapen, arbetsverktygen, förvaring? Och inte minst då, om du har hållit på med stolpverk, vad ska jag tänka på för att få det att fungera i en sån här verkstad? Skriv gärna i kommentarerna så kan vi ju se om vi kan få ihop någon bra verkstad här. Annars så säger jag hej hej till nästa video.